Jag vet inte om jag vågar. Nej, alltså vi får se. Per, jag försöker stoppa mig på 2 redan på Uppsala. Men jag sa, det hinner vi så vi ser. Jag skulle nog vänta tills man åtminstone har kommit in i lägenheten. Ja, de undrar när man börjar packa ihop det. Ja. Speciellt hon. Ja. Det där blir en diskvalificering för asfalt för denna förrädiska tunnel igen. Nu är det Kiki Sundqvist som är välkommen till oss. Var det alltså här? Arhindret och Så kan hålla sig vid. Det är en jävla sträcka. Det finns många olika sätt. Men det var 2.